Välkomna allesammans, god morgon, god middag och kväll. Välkomna till julkalendern här i Sosse-TV. Och de som sitter där framför er, ja det är ju som vanligt Nisse. Ja, så är Roffe såklart. Ja, och vi mår ganska bra här i soffan. Alla göteborgare är ju så upprymda nu över kamerorna och trängselavgifterna. Så alla göteborgare får en julklapp av oss. De får en ansiktsmask. Den här kan de ta på sig. Den föreställer Anneli Hultén. Och den kan de ha på sig när de är ute och kör. Så kommer ju alla att vara glada och fina. Och se likadana ut i trafiken. God jul på er allesammans.